Alltså, hur många gånger i livet kommer du att ha blinkande skylt Sabaton VIP på en Finlandsfärjeterminal? Jaha. I alla fall en gång. Ja. Ja. Fem gånger har jag räknat med. Ja. Och där sitter det glada gänget från bak i bussen. Jajamän. Fram i kiosken. Fram i kiosken. Lika glada fortfarande? Ja, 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 klart. Längst bak i bussen, längst fram i kaféet. Ja, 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 ja. Ja, det är fantastiskt. Det är så det är. Wienerbröd passade bra till drycken. Ja. Wienerbröd först och helst. Har ni hunnit kolla in de andra besökarna något? Liksom, och... Vad sa du? Hon sa att hon såg sången The Big Mighty Router. Ja, just det. Router. Hulkoff, han är en kursnummer. Har ni kollat annars så här? Man kan ju försöka kolla på folket om det ser ut att bli en rolig resa eller om det är tråkiga människor. Har ni kollat något? Det blir en kung resa. Helt klart. Inga är lika roliga som ni. Bla, bla, bla. Vad sa vi? Galen resa. Galen resa. Även av oss så blir det roligt. Ja, men då håller jag med till er då. Ja, ja. Men du, vad kör du? Och här är han. Ja, hej. Kommer jag störa dig? Vad kör du för kaliber? Carl Gustav 3006. Så Remington, vad fan heter det? Magnum Express 670 Hagelpunkt. Och en Remington 22 halvautomat. Ja, det går, ja, det var det jag har nu. Det går rykten i festgänget där borta att de har sett sångaren i Rautier. Har de det? Ja. Vars fan är han? Han skulle behöva sig en jävla... Smäll! Vad tror vi om båtresan? Ja, det blir säkert fint som fan.